Mikkelsen har samme tid. Ja, for faen i morgen nå. Mikko Hirvonen här näste. Intressant information där från skogen. Mikkelsen, du. Du ser exakt lika fort på det, Andreas. Samma som Craig Green då. Och Mikko Hirvonen. Det är väldigt moderat hoppat. Det är det kortaste vi har. Vi har 15 meter på matchen. De ska ju vara på vägen så länge som möjligt och inte luften och titta. Mitt i vägen! Mats Östberg kommer lite ut med baken. Blockad så det är väldigt kedligt nu när det blir så klart.